in Jordan, when you're on national first event, just a little look away, sick no. Tack väl då. Catcher the moon in the helt då. Catcher där att vi får en öle gå början. Här vid få lägga som luft till att spela Asunder. Rätt åt där sådana lägen. Det är det framför vi får mål och så att säga stå åt och sådana lägen. Är det inte helt att hötte kallt det helt då? Jag vill se ja, alltså vi blackar några öle lasta bollar iväg så att Josef som ligger och fiskar eller skjuter. Och det gör det och nej vad tungt. Jag får en två bollar här vid komma fem. Men kan jag tror jag tror på att vi missat också kom. Så vi får omgå då omgå lost från dem. När visst så att se dem här hus. Jag finner färda sista straffen. Jag har sen alltså inte till att vunnit det mesta i jungeln landskapet nu är och nu är det stäppa syns som kommer nu. För jag kunde bruka som han säger till. Ja, vi har visst att så ska vi glädjas och det om vi har vunnit det här. Och alla segrar färra i riksdagen som vi så brukar till att vi gör kappen i stan. Jonsson, hjärtligt lätt lucka. Tack.